Ja, Sebban, vi avslutar säsongen här med en vinst på Finnvedsvallen. Du själv, målskytt. Beskriv lite matchen, hur den var. Givetvis en ganska bra match från vår sida. Skönt att få avsluta på ett sånt här sätt ändå och vinna ganska komfortabelt. Värnamo som börjar med mycket boll och vi ligger kompakt. Vinner bollen några gånger, kan ställa om. Skapa några hörner, skapa lite tryck. Har en ganska fin period runt målet, runt 1-0 målet. Börjar andra halvlek bra, gör mål. Släpper in ett för enkelt mål. Man gör sedan efter det en bra insats över 90 minuter och vinner med 4-1 slut. Så det var jätteskönt att få avsluta på ett sånt sätt för spelarna där inne, för ledarstaben, för klubben, för inte minst för fansen som har varit helt jävla magiska hela året och kommer hit med jag vet inte hur många personer idag och inte minst för deras skull att få vinna här och få ge dem någonting här på slutet också. En sån fin bortaseger ändå till slut, så det var skönt. 1-0, det kom från dig och det var ju ett tag sedan senast. Hur var det att göra mål i den blåvita tröjan igen? Ja, det var skönt. Smög mig kvar där på en hörna och Gustav kom upp fint och förra mål igen. Jag tror det var faktiskt sista matchen 2019 när jag gjorde mål senast, så det var ett tag sedan. Det är alltid kul att göra mål, även om jag inte gör det så ofta. Ja, supportrarna, du var inne på det. Det blev en lång tillvaro borta hos klacken. Det var även lite kläder som utbyttes där, höll jag på att säga. Men det var en del kläder som gav oss bort. Berätta lite om hur supportrarna har varit i år. Nej, men i år har de ju faktiskt definierat den här klubben. Med de problemen vi har haft och med det som har varit i många år, att jag har gått upp och ner och egentligen mest ner sista åren, tyvärr. Men så står de alltid där och de finns där för oss och det är det som definierar Blåvitt. Också det som jag hoppas kommer ta oss tillbaka till toppen någon gång. Tack för det, Sebban, och grattis i segern. Tack så mycket.